Tjena Max Nyman, och vi har också Derel här. Yay, här är jag, titt ut. Hej, hej. Och det blir mera med era. Ja, mera, förstås. Och Derel. Jag visste inte ens att det var en grej innan. Jag hörde någon annan säga det också. Bara, ja. Det är som Derel säger, mera med era. Ja, jag vet inte vart jag har fått det ifrån, men så är det. Jaha, är det så här du gör direkt när du bara kommer hem till någon annan? Bara. Ja. Gud lägger dig direkt. Ja. Jag måste kolla, känner mig hemma här? Då måste jag prova sängen, det gör jag alltid hos folk. Ja, du tar det verkligen bokstavligt när någon säger känner dig som hemma. Ja, precis. Du går direkt och lägger dig. Japp. Okej, men vi hade i alla fall planerat att gå till Erebus, heter det va? Mm. Stället där alla spindlar är och grejer. Mm. Så att, jag tar mig mod att gå dit en gång till, för att jag tänker inte låta den här ensamma bambun här borta stå helt ensam. Exakt, det är målet. Ursäkta barnet som låter i bakgrunden. Men det är målet att få bambuskott. Vi ska försöka konstruera någon sorts bambufarm. Ja, exakt. Så vi tänkte gå dit och försöka få på oss åtminstone ett 20-tal kanske. Jag vet inte hur lätt se. Det är. Men, ja. Så vi drar. Ja, vi drar. Nu drar vi. Hänger du med? Okay, jävlar. Okej, vänta. Kör den här jäveln. Ja, för det. Ja. Ja, du har inte kommit dit än. Vad var det nu då? I kommunhuset här. I kommunhuset, yes. Okej, okay, så. Då har vi. Okej. Okay. Och sen till höger och hissen ner. Jag hoppas jag är redo nu. Åh, den här portalen ser så jävla äcklig ut. Mm-hmm. Den går man inte in frivilligt. Åh, shit, en mygga! Nej, det var en butterfly. Oh. Eller en buttfly heter den bara. Buttfly, med U. Ah, ja. Nej. Ja, exakt. Ja. Ja, vi ska se då, som sagt. Jag tror det har varit ganska mycket. Men skulle man ta Beetlejuice här också innan? Det är någon som skrev någon skylt här. Han har råkat slå sönder den sen dess. Okej, okay, ja. Men det stod i alla fall en skylt här att det var så här, gå inte utan Beetlejuice typ, för att om du blir förgiftad så är det antidote eller någonting så här. Jaha. Så jag gissar bara man får ta en sån här. Ja. Ja, jag tar bara lägga tillbaka om man inte behöver den, tror jag. Ja, exakt. Ja, ska vi knata ner här då? Ja, det får vi. Du har ju ingen mot att bryta benen, det har man ju sett. Nej, mina ben är brutbara. Ja. Ska vi se, där var det facklor. Här är någon som har gjort en fackelväg. Men ska vi gå åt andra håll då? Bara svänga hit typ. Se. Ja. Någon har gått mindre där. Okej. Okay. Jag vet inte. Åh, oh shit, det är bird, man säger. Åh, oh, det är en sån där rackare som fy fan, sig. Vad är det där? Den typ döljer sig i marken. Den ser ut som ett dirtblock, eller en gräsblock. Jaha. Jag ska höja ljud lite, bara för att när vi var i farmen förut så så sänkte jag ner. Fast jag vet inte om jag vill höja i det här stället. Va? Men, oj, nu, du försvann! Va? Nej, jag är här. Där, åh! Oh. Okej. Okay. Det är 2 sekunder in i det. Vi är redan lost. Liksom. Vi fortsätter väl. Jag tror vi måste gå en liten bit. Som sagt, folk har väl röjt undan det som är i allra närhet. Så du menar att andra har tagit monopoly på bambu? Ja, det är säkert så. Det är ju en sån som inte gömmer sig, eller? Ja, precis. Det finns de snarlika kanske. Ser jag bambu, vad är du? Vad är det här, kvicksand? Ja, det är det fan. Ja, det vill du inte i. Åh, nej. Här är någon som har byggt något mer. Nej, men det är ju, har vi bara gått runt till... Åh, spindlar. Jag hatar spindlar. Ja, jag hatar också spindlar. Ja, usch. Åh, fy fan, det sköt någonting. Ja. Jaha, sånt. Ett spindelnät, ja. Du vet. Har vi bara gått runt i en cirkel nu, eller? Jag tror det. Eller nej, den här låg lite på vänster sidan. Ja, just det. Och akta dig bak bort. Wow, vad stor var den var. Jaha. Okej. Okay. Inte bra att lägga headsetkabel på armen. Nej, när man börjar fläkta efter flugorna. Nej, exakt. Det är inte fint. Det kändes som det var spindlar på armarna. Jaha. Men nej, det vet jag inte. Vi får välja något håll. Vi drar hit. Ja, okej. Okay. Aj. Vad gjorde du? Nej, det kom en rackare. Mm, en buttfly? Ja. Okej. Okay. Där kan vi gå, ja. Oh, jäklar, vad snabb! Ja, jag ramlade också ner. Oj. Jäklar, vad ner! Kommer du upp därifrån? Nej, det är inte att ge sig fan på. Jag ska se.
finns lavar. Okay. Samla lavar alltså. Då försöker jag gå upp här. Ja, behöver ingen hjälp, va? Nej, det tror jag inte. Undrar om man kan göra så här. Aj, det kunde jag inte. Du försökte springa och skifta, eller? Nej, jag försökte trycka ut ett block. Medan jag föll. Ja. Växer gräs runt mig här? Ja, just det. Det brukar jag kunna göra. Det verkar som att det är typ så det ska växa när man är där. Ja, för att det står för länge på ett ställe så känner jag bara att allting växer. Mm. Ja, det verkar vara så. Nu, men om jag inte ramlar ner nu, för nu hugger jag. Jag vet inte om du ser vart jag är. Ja, det tror jag. Men om jag typ planterar typ wheat och grejer, kan jag växa det snabbare också då? Jag vet inte. Prova. Har du en home här? Eller är det kanske det som är den leven? Nej, men det där tror jag har hänt för mig med. Jag tror det. Att det liksom man bara ser, blup, kommer upp ett gräs. Liksom. Ja, exakt. Mm. Jättekonstigt. Okej, vi går till lavan. Mm. Här var det ljus. Okej. Okay. Ja, var night vision. Det är mad, så akta det. Oj. Är mad dåligt? Ja, här är det spindlar. Måste äta. Jag genererar. Så. Åh, oh shit, den hoppar ju! Ja, de är ju galna. Det är livsfarligt. Holy shit! Jag vill inte slå dig. Det är ju farligt att vara två också. What? Vad var det där för spindlar? Ja, de är skitsvåra för de hoppar typ förbi dig. Och så attackerar de bakifrån sen. Åh, oh, shit! Nu hoppar jag till kabeln igen. Fan! Och en okay. Spindel till. Men vad är det för spindel? Alltså, det där är inte samma spindel som vi har gått på innan. Jag vet inte. Nu så bra. Här är flugor. Och här är öken. Undra om det är bra eller dåligt. För, nej, det är för bambu inte. Är det nog dåligt. Ja, det är bra. Men vi kan kolla öken i alla fall. Ja, det ser lite grönt ut. Då. Ja. Men det är kanske. typ... Akta, det är lava här i. Du tänker att foggen är grön. Ja, nu blir foggen gul. Ja, men precis. På andra sidan såg det ut som lite bambuaktigt, men det kanske inte är det. Är det här öken? Det är ju under marken. Ja, men sandytan. Ja, men. Och det ser ut som att det har varit stora maskar här som har grävts in. Mm. De där ska du hoppa på, vet du det? Då får du slime, om du vill ha det. Man hoppar. Åh! Vad fan! Jag som inte ens vågar trampa på en mask liksom när jag går ut. IRL. Ja. Ja. Nej, här är det bara hoppa på dem. Jaha. Nej, nu ska vi se. Nu tappar jag bort det. Där är det. Du fortsätter in här i In the Woods, eller? Ja. Och en sån där turbo många ben. Ja. Oj, shit, en bakom också. Aj. Oj, ja. Det är läskigt när man slår varandra. Åh, en geting. Shit, en geting. Ja, precis. Och här kommer till sådana här jävlar. Och en till geting. Varför är de så stora? Ja, precis. Kan de inte bara lära sig att vara små? De låter säkert också. Här kommer till. Akta dig. Hur har du med level? Shit. Vad fan var det där? En moskito? Ja, visst. Hur har du med liv då? Är du lugn? Nej, jag har dött ett liv. Ja, men då så. Ja, vi fortsätter in i skogen. Där alla farligheter kommer. Ja. Har vi något val? Om man har bambu så får det kosta. Ja, exakt. Vi har inte hittat en enda bamben. Hur ska vi... Nej. Wow, shit, en sån här jävel. Oj då. Oj, nu slog jag dig. Ja, nej, det är sorry. Det är långt. Åh, oh, det är en osynlig jävel. Ja, här. Precis. Allting är en jävel. Ja. Det är en helt fredlig fluga. Ja, du var mördare. Ja, som det var här chansar man inte. Här är också en osynlig. Vi tar den för det. Så. Nej, jordjävel. Spindel, usch. Det är mitt go-to-ord. Liksom. Jävel efter vad det är. Precis. Är det lugnt här eller? Det är inte så lugnt. Är det en spindel där uppe? Jävlar, du hoppar ju högt så fan. Ja, på gott och ont. Oh shit, den hoppar också högt. Ja. Uff, okej. Okay. Ja, fortsätter vi lite till.
Du har också sett en marker till hemmet, eller? Ja, oh ja. Okej. Okay. Ja. Vi går inte runt cirklar alls. Nej. Och här var det mycket skit. Såna här larvergrej. Spindlar och allting och blä. Och blä! Ja, det också. Och såna där hatar jag, tarantellerna. Vadå, vad är det? Orange-svarta. Det är spindel. Den är skitäcklig när den går. Och vem fan, jag vet inte gå nära den. Ja, men nu buggar den, så nu kanske man kan ta den. Vadå, är den farlig annars? Ja. Det är inte så att de sitter så där, de är livsfarliga. Nej, den där, den går inte. Ja. Hugger bort här. Får du då? Nej. Den kom fram då. Åh, fy fan! Ja, eller hur? Äckligaste. Okej, den var inte så himla farlig. Jag trodde du menade att det var som en miniboss. Nej, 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 nej. Oj, det var kvicksand. Det ska inte gå. Ja, det ska inte gå. Men de är så äckliga. Bena så här. Ja, för fan. En sån. Typ känner igen mig här. Det ser likadant ut som det gjorde för 2 minuter sedan. Jaha. Ja, men här har vi inte varit, va? Vad är det här? Det är kaktusträd med vattenballongs. Ja. Och sån där högt där uppe behöver jag många. Eller ja, men alltså. Vad är det där? Här är fjärilar. Förlåt att jag. Jo, men det är så här nattfjäril som man kan göra sån där flyggrej som valp har. Men vanliga fjärilar, det är första gången jag ser. Eller är det inte det? Jo, det måste vara. Eller är de dödliga? Ska vi ta några risker? Mått. Ja, nej, jag tar ingen risk. Vad är det som flyger runt som en slime? Det är ju själen, eller så här. Om man dödar ett monster så kan ju. Ah, okej. Okay. Dens själ. Men dö, fjärid! Så, ja. Så, okej. Okay. Bra. Det ser ut som lite återvändsgränd till vänster. Ska vi prova höger istället? Ja. Jag ser inte någon Bambi här någonstans. Nej, inte jag också. Inte jag också. Nej, då. Nej, inte här heller. Det är säkert en viss biom. Så att här kanske det bara knallar förbi. Liksom. Ja, men vad är det här för biom då? Elysian Fields. Mm. Det är väl kanske inte det då. Nej, kanske inte. Jag vet inte vad det ska vara. Är det där såna här som man behöver ha? Ja, det här är nog dem. Och om man, de lyfter upp en. Du får akta dig. Oh shit, den lyfter upp dig. Ja, som sagt. Ja. Holy. Mm. Så jag har ingen fall damage på mina. Alltså jag har att jag inte kan ta fall damage. Nej, jag har ju dock. Du har automatiskt fall damage. Så. De där är väl inte dumma. Nej. Oj, där är vi kvinnor. Ja. Som sagt. De behöver inte leva ändå. Men här fanns ju ingenting ändå. Nej. Ja, just det. Det finns diamant också i den här världen. Visst är det? Ja, då är det sån här. Ja, jag tror jag hittade det synligt i alla fall. Fast det kanske var en bit ner. Men då är det sån här vanlig amberstone. Och så är det en liten ljusblå prick i den. Det är diamant. Ofta? Jo, det är skitsvårt att se. Ja, så är det bättre eller sämre att hugga i den här världen? Ja, jag vet inte. Jag har inte hittat mycket. Jag har inte minat så mycket. Men jag tror inte att det är bättre. Men jag vet. Jaha, det. Det ser väldigt ut som fel biom. Ja, men vänster då, och bort där igenom. Jo, vi testar. Mm. Det såg inte ut att vara så mycket monster här. Ja, det öppnar sig. Då borde väl byta biom snart. Ja, man känner, det känns så. Hur många har varit här ute egentligen? Jag vet inte. Ingen aning. Det känns som att det borde inte vara många som borde våga se ut hit. Ja, jo, men alltså nog har några varit på upptäcktsfärd. Så det här är inte liksom en så här test of courage grej? Nej, inte riktigt. Det här man liksom ska gå med liksom sin flickvän typ och bara testa. Och. Ja, vilken mysig värld, va? Ja, vilken mysig. Här får du passa dig. Åh, jäklar. Ända ner till bedrock. Då kommer en geting bakom oss också. Oj då. Jag fixar lite. Åh, jäklar. Bro här. Så ska vi väl kunna komma över.
Ska vi inte bara flyga oss över? Jo, det kan man göra i och för sig. Men det kan alltid vara trevligt att se den där bron någon gång. Ja, här har vi varit förut. Ja, jo, det är sånt. Ska äta lite. Men, finns det något ställe här inne som inte har tak över huvudet? Tror inte det. Det är en grotta det här. Eller är det bara en grotta? Så har jag förstått. För det ser ut som det är yta där borta. Men du, om du kliver över här så borde det vara en annan biom, va? Ja, okej. Okay. Nu är vi i Elysian Forest. Och här var Elysian Fields. Ja. Mm. Så Forest låter ju bättre. Det låter bättre, men Elysian kanske inte har... Nej, det är sant. Bambu. Men vi behöver ju säkert gå igenom den för då. Ja, och det verkar som om de flesta biomes här inne heter Elysian. Okej. Okay. Ja. Nu går vi över till Elysian Fields igen. Jaha. Ska vi hoppa upp? Kommer du upp där, tror du? Ja. 11 dirt har jag om du behöver dirta dig upp. Jag kanske... Eller det finns ju en trappa där, eller? Jag kan hoppa upp hit. Oj. Går det? Oj. Ska gå! Så. Mm. Bra. Sådär. Det är det röda som är taket. Det är glowstone, tror jag. Eller motsvarande. De lyser väl för dig? Gör de inte. Ja, jag vill se. Nej, här var ingen annan biom. Eller sån. Nej, du ser det här gräset. Det är det vi vill ha. Ja. Ja, definitivt inte det bleka i alla fall. För det är det väl inte där det är bambu. Nej. Men det är bara att knata vidare. Ska vi se här uppe om det går att knata längre där eller ska vi gå ner igen och knata bort? Vi kan gå upp så kan vi ta flyga en lång bit. Ja, just det. Liksom. Ja, det kan vara smart. Fast det kommer säkert någon ö som vi krockar in. Ja, kanske. Men ja, det är bättre att leva än att dö. Mm. Vad jag brukar säga. Det är ett bra motto. Ja. Absolut. Oj, det var du. Jag tror det var någon så här knight eller någonting. Jaha. Här går väl att gå upp. Nu känns det som man är i taket. Liksom. Det går nog inte att gå högre. Nej, det känns så. Men vi kom upp. Mm. Och där är en sån här jättestor spindel också. Är det? Tror det. Där. Ja, det är något sånt. Då borde man kan inte se så himla långt heller. Nej. Ja, men här, där är det ju... Här nere är det bambu. Så, är det? Ja, visst är det väl det. Om du tittar där, ser du inte... Jo, det är som växer där borta. Ja. Så ja, det är sant. Det är bara att flyga ner. Wow. Ja, jag behöver inte... Du vet att man kan... Där finns bambu. Jag flyger runt lite här också i området och bara... Kolla om det finns mer bambu. Mm. Kommer lite kompisar här också som gärna ville smaka på svärd. Jaha. Ja, men ja, ge svärd till dem så får de smaka. Ja, tugga. Okej, nej, jag verkar inte kunna se någon mer bambu. Men det här är ju ändå i Fields. Eller ja. Nej, det är precis på kanten till Fields. Okej, vi ska se vad det här heter då. Underground Jungle? Oj. What? Ah. Verkar det vara. Ah. Sen är det något helt annat, typ som ser nästan ut som Mesa-kopia in till den. Okej, så Underground Jungle är det vi letar efter då? Mm, det verkar det vara. Nej. Okej, jag måste äta. Så. Fick ingenting. Nej, det verkar vara väldigt random. Jo, jag har fått två. Fast då har jag tagit en hel stack med... Men det måste finnas fler här inne i djungeln. Det här var bara utkanten. Är det bättre att hugga ner alla bitar för sig? Eller kan man, om man tar en hel sån? Ja, du frågar. Jag har faktiskt ingen aning. Men kollar, hade du gått runt och kollat mer in i djungeln? Eller? Nej, jag kunde inte flyga in där. Så att, jag har inte kollat mer in. Det här verkar ju inte vara så himla mycket. Ja, tycker jag ser. Akta bara den här sanden här. Oj, kvicksand! Ja. Ja. Tyckte jag såg här. Kan ha fel, men jag tyckte det.
Vart, hur? Nej, det kan ha bara varit Kinvilla. Åh, en sån där som döljer sig. Skit. Här borta har vi Subterranean Savann. Mm-hmm. Ja, just det. Vänta. Den döda loggen. Coolt. Mm. Nej! Pinnar. Okej. Okay. Och shit, det växer trä vid mig. Försöka kolla in här. Nej. Men djungeln ser ut att fortsätta över berget där. Ja, okej. Okay. Ja, vi fortsätter i djungeln då. Japp. Fast det verkar vara en ravin här. Vi kanske ska gå runt den. Ja, det kanske vi borde göra. Men då kommer vi inte upp. Nej, så vi borde inte gå runt. Nej. Jag kanske kan flyga över då. Vi gör det kanske då. Kan gå runt och dansa. Ja, det kan ju vara en idé. Vi kanske borde bygga en bro så man kan se bron. Ja, precis. Okej, okay, man kan gå runt åt det här hållet. Mm. Hej, bambu! Bambu! Och en jävla geting, man ska inte ta min jävla bambu. Ner med dig! Och kvicksand också. Oh shit. Ja. Ah. Och en spindel. Jag hör en spindel med. En sån där hopp och studsare. Hopp och studsare? Mm, nej, det var det faktiskt inte. Det var en sån där som kunde skjuta. Okej, okay, jag har fått 3. Bra, jag har 2 fortfarande. Fick ingen av det här. Alltså. Men nej. Då har vi ändå... Där uppe, ser du? Där, Bambi! Mm. Ofta vi båda såg det lilla området. Ja, det exakt måste det där. Det måste det ha varit. Eller det måste vara samma. Ja. Är du med eller? Nej, jag kommer inte upp här. Nej, men där, jo, jag hittar en väg här. Ja, bra. Jag klarar mig själv. Ja. Du är okay. Den bästa. Du behöver inte hjälp. Behöver inte hjälp. Ska man bara hitta dit när jag börjar hoppa? Där! Oh shit! Lite dangerous. Alldeles på kanten. Är det precis på kanten? Ja. Så det, nu ramlar det ett i alla fall. Oh jäklar, ja. Nu har jag typ, fick jag 2 av en, tror jag. Ja, nu har jag 6 stycken. Bra, det här, nu har vi typ så vi klarar oss, känns som. Alltså nu behöver vi inte gå hem ledsna i alla fall. Nej, det behöver vi inte göra. Men vi vill ändå ha mer. Ja, man vill alltid ha mer. Mycket vill ha mer. Och okay. Då fick jag en till. Nu har jag 7. Snart kommer du upp. Ja, det är bra. Nu kan vi gå ner igen. Åh, oh, shit, en sån här jävel. Litar inte mitt blod, så. Jag bara kollar runt lite grann. Men det verkar inte finnas något där. Ja, du, jag vet inte om det ens behöver upp. Jag tror vi kan gå vidare åt något annat håll. Ah! Wow! Det här okay. Är osynliga. Eller jag vet inte. Alltså, jag har 7. Hur många har du? Jag har 3. Va? Jaha. Ja. Jag tror det är fler. Okej. Okay. Mm. Jag tror vi kan bara gå runt här lite grann och hitta ännu mer. Mm. För att ja, nu är vi ju rätt bajon, det vet vi i alla fall. Mm. Vi var. Ja, vi är fortfarande där. Ja, men ja säger... underground jungle. Ja. Okej, okay, ja, ska vi gå ner här då? Ja, kom igen. Om det där krypet tillåter oss. Det är en jävla äcklig kryp. Ja. Så, jag blev nedknuppad. Ja, där kom han. Han dansar ballett. Jag hängde mig i Vines. Så det försöker jag någonsin haft nytta av Vines. Smart. Ja, det var väldigt neråt. Ja, följer jag efter det här. Kolla över kanterna. Det var väldigt neråt här, ja. Wow, ho, ho, ho. Var det elakingar eller var det bara brant? Det var bara brant. Mm. Aj. Men det är elakingar där nere också. Är det? Ja. Aj. Där var det ner. Botflyarna. Jo, nu är frågan. Vill vi försöka gå framåt eller? Ja, vi ska se på kartan här. Ja, vi är väldigt långt hemifrån.
Och vi, går vi, fortsätter vi så här så bryter vi ny mark för mig i alla fall. Jag har aldrig varit här. Och jag har ändå utforskat ganska mycket. Vi kanske ska gå, ska vi gå hitåt och sen börja vända om? Ja, det borde vi göra. Vi kommer hemåt i alla fall med någonting. Vänster från hemmet. Jag känner på mig att det finns bomber. Ja, jag vill hitta. Bambu. Where are you? Åh, den där såg äcklig ut. Tror jag. Och han darrar med facet. Ja, fint. Ja, snygg och käkla. Vad gör han? Han pressar ihop sig. Ja, det går väl att ta den. Jag har aldrig sett den. Åh, för fan, splash ut massa äckligt skit. Oj. Ja, det var en fluga också. Bra. Vad var det han gjorde? Ja, han kissade på dig. Nej, det var han gjorde. Han bara pressade upp sig och ja. Bara... Och där är vi en till. Ja, det var slime. Man fick eller droppa slime från. Ja. Åh, bambu, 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 bambu. Oh! Ofta precis bredvid ögonen. Åh, åh, åh. Åh, det var nära i fixanden. Så. Nej, jävla fluga jag någonstans. Fluga. Ja. Men han är inte här, eller? Nej. Nej, han bara ljög. Ja, och där fick jag en, tror jag. Ja, jag såg att jag har fått en också. Nu fick jag en till. Bra. Tio, och en till. Ja. Bra. Då borde du ha en sex stycken, eller? Jag har sju stycken. Sju, bra. Och jag har tio. Det är ju, en, det är ju vårt mål nästan. Ja, du pratar om 20. Men knallar vi bara runt här så... Men jag vill också säga så här att... vi får ta avslut här och så får vi ta och köra när vi kommer hem också. Ja, precis. Men då säger vi hej och tack då. Ja, så tack till alla som har kollat. Detsamma. Tack till alla som har kollat via deras kanal. Eller hur? Och, ja, vi hörs nästa gång. Och hej. Så här då.